Yom Leva, Yom Leva, Yom Leva, Utilundra de Or. Jag viska och leva, jag viska och leva ut i undrade år. Och när hon har levat, och när hon har levat, och när hon har levat ut i undrade år. Ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas på ett skott, kära fram. Och när hon har skjutits, och när hon har skjutits på ett skott, kära fram. Ja då ska hon hängas, ja då ska hon hängas, ja då ska hon hängas på ett skott, kära fram. Ett fyrfaldigt leve för Kara. Hon lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ska du blåsa? Önskar du någonting då? Blåsa. Önskar någonting och så blåsa direkt. Inte säga din önskemål. Blåsa nu då. Var inte blyg. Det är din födelsedag. Kom igen. Vi ska blåsa. Kom igen, nu blås nu då, hon är blyg. Kom igen, tror hon. Så alla kan inte titta, men du måste blås. Blås. Ska jag hjälpa dig? Ett, två, tre. Blås då, är du blyg. Blås då. Det är din tur nu. Hon är blyg. Ja, jag har sett då. 1, 2, 3. Yay! Yay!